Hva er det nå? Ok. And then we're out of here. Er du klar over det? Altså, akkurat. Ja. Hej du. Amen. Da breger jeg bare. Woo! Yes. Jeg har spent for armen i teori. Hvad bærer? Ja, så bør Render in this sunken ship. Let's go. Attention! Read before diving in. If you stay under the water for too long, you'll run out of oxygen. Turn to the surface for air for time to level up. Hvad? Man är tillbaka till Sverige. Och man ska ha luft. Og luftgjødel i natt. Ok, I am done. You ready? Let's dive in! Och så svimmar man. Annars man turspa. Så hvis du tajmar det så kanske du kyss. Men så är det bara handen. Hej! Det blir handen. Det är Jag det. har fått bottfisk. Det är tidigare. Det är smidigt. Det är ouch. Och jag löjde mycket. Jag kan inte göra för att det är luften. Oh shit. Ja. Det är visst så. Men jag ska skåla ner på. Så faller jag luft. Bottfisk och Mario. And I'm going down. Let's go. Bottfisk Mario Divers. Nej, jag är bara bottfisk. Är jag lufthåll i shit nu? Nej, det här är smalt. Ger han något luft? Oh, what's happening, man? I need to get up. I need to get up fast. Ja. Oh shit, jag sitter fast där. Oh no. Så gott. Oh, jag klarar det. Okej. Woo! No, there, Mario. How you know? Ja, jag behöver inte vara med på snabba. Good to spell. Come play with us. This first shot. Time for that. Vad ska vi första färg? Så är det. Oj, han tror det ska. Play with I'm me. out and play. Okay, we We're ready now. Let's just stand. Get up. Got this. You take control. Woohoo! Up! Oh. Woo! Woohoo! Woohoo! Okay. What? Okay, hvordan gjør vi egentlig? Kramme! I got ner att det skulle gå med. Let's go down. Let's get down. Let's get down. Get down. Get down with the groove. Oh! Ja, han föll ut. Outlarino! Så vi ska in i heimkjollen igen. Yeah. Let's plunder the ship. Mission breaking. Oh crap. Let's do this. För den här Mario Brother. Oh yeah.
We need to hurry up. Jag minns faktiskt lätt i kyrkan där vi är. Men det är en skattekista. Nej, men titta. Jag hade nummer 1. Fast tag, så tänkte jag hälsa. Ja, och nummer 3 missade vi. Ja, det är nice att göra det. Det ser ut som att det är gött. Nej, vi smagar inte. Jag har nummer 2. Luft, blöderna är i luft. Ja, jag visste det. Men så är det. Nej, du fakta. Nej, jag hade nummer 4. I got this feeling. Du får lägga på gå hit. Jag haltar man kan få luft där uppe också. Men I will go check it out. Nej, jag ska helst. Ja, fuck it. Det är bruk för kameran. Ja. Det är så mycket bra också. Fuck it, löja, stöjra. Där! Ja, det är det. Yes. Men så får jag veta hvis jag ska ha det är så. Nej, vad är det liksom med det? No! Ja, mister, let's go! No! Nog så kan vi inte bara switcha. Well, my feeling was wrong. Vad är det? Refreshing oxygen. Oh no! Va? Stravast. Hallå? Jag styrs upp nu på. Vi känner så Where to start at? Ja, shit, alltså det är uppe. Slå här snäckt fram. Det tror jag ska bli. This. Lite i luften, ja, jag vet inte. This is for you, Mario. Jeff After. That's what Mario would want. Yeah! Okej, så vi får allt snärat. Nej. Just bara till ish. Här kommer det. Ja. Nej, det var shit. Kan det inte. High five! Men det är jag ska bringa. Det är samma antal kronor. Jag hade styra. Jag har inte split up. Jag tog ner och gav upp bara. Nej, jag får kalla bara. Okej. Oj, vad första luften, eller? Vill du ta pengar? Men låsta pengar på dem. Obviously. Money is life. Det är så samla allt pengar där. Det styrs vi en gång. Ett av nästa styrs. Okej, pengar. Jag gör det. Jag vet inte hur det kommer här. Det är bara... Kontakt där nu. Det är så jobbigt knappt, ja. Säg mig pratet. Du kom igen. Vänta en chatt. Get out of the way. Nej, det är inte svinbräscht. Ja, jag har camping. Nej! Suck it, player 2. Suck it. Ja, där är det. Det är inga skolpengar. Ja, jag har snackat. Ja, nej, ganska.
Nej. Kanske runt börsen. Inte bara så. Det kända spelet. Börsen. Och kör man inte de bästa barnspelen. Så det är bästa barnspelen visst. Så. Nej, inte så det är allt annat ändå. Nej. Jag ska äta allt banan som är spännande. Nej, det är ju 100 kött. Det är ju en chattlare och en E och mat eller hackare och så. Wait, what? Ja, det var snart det, men hade en mindre peach. Så jag tyckte att det så det bara så jag så fort det ni. Vad heter det så här? Oh no. Follow me there too. Okay. Okay. Oh! Du måste slakta helt. Du måste slakta helt. Hey Buzzer, how you doing? Kan man inte. That's me. Så på force field. Det är så fotlägg. Nej. Ja, det är splattar ut. Do up. Wow! Come on, brother. I can do this. I believe in myself. Hang on, get back here. Okej, de har tagit pengarna i beslut. Jag hade faktiskt inte pengar på pengar. Särskilt. Jag säger dig! Tread carefully, brother. Oh! Oster! What? Jag hade pengar. Jag kör också där längre. Pass på Oster. Brother! Did you mask it? La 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 la. Jag är ägare. Brägga att jag var första gången. Ja. Wow. Jag tycker jag kunde. Ja, nu ska vi visa det nästa. Jag kan göra det. Nej. Jag ska börja spela oss ett tag. Spoiler alert! Vinner vi inte spelarbete nu? Tough luck, Mario. Princess Toadstool isn't here. Go ahead, just try to grab me by the tail. Instruktionsmanual för bakom. You'll never be able to swing me around. A whip like you won't throw me out of here. Never! Helt sant. He checkade alltså tricks. Han lyckas så när jag kan Nej, men- kika något med folk och det som kan. Vad säger? Så halvt jag... Det ska på något sätt. Ja, så... Han säger så att jag ska säga något på spelet. Vad säger ni? Det är super så Så. Är du inne? Ja. Ska inte känna jag på läkaren? Ja. Ska jag sikta efter kunden? Vad är det för sikta? Det är bara... Ja, vad får du för mig? Faktiskt.
Yeah, you're fine. I shall give it up. Not. Take a fish there. It is up to you. I am player one. Yes, this fight you must. I'm not sure about Irish. Annars livet ska ju han trappar pengar. Yeah. I did Oh it! my god! I was fooled. How it is so much easier. You can do it, player two! I'm not as strong as you, brother! Jag missar nya med allt alla moment. Yeah. You are player two after all. Sorry, brother. It's okay, brother. I know you didn't mean it. You got it. You swing me right round, baby, right round. Yes, when what you about roll Lee? down. Yes, my brother Lee. That's it. You're right there, isn't it? Did you meet me there? Woo! You swing Ah! baby, right round. Baby, right round. Ska vi lägga alla bort nu? Ska man... Wait, what? Grr, I must have been careless. This is not as I had planned. But I still hold the power of stars, and I still have pitch. Oh, shit. You'll get no more stars from me. I'm not finished with you yet. But I'll let you go for now. You'll pay for this later. Bowser! Where you going, Bowser? Oh, thanks for the key.